välkommen till Jimmy Stars julspecial del 3. Och idag ska vi ta reda på vad som står på den här lilla lappen i det här paketet. För det är alltid lika spännande att göra det här för att... Ja, jag vet inte. Jag tycker bara det. Alltid roligt att öppna paket. Här står det, hur bakar man julknäck? Jätteenkelt. Vad ni behöver i så fall för att kunna baka den perfekta julknäcken är en skärbräda, måste man alltid ha. Såna här formar, det här är så här ischokladsformar, men liksom whatever, det är typ samma sak som ser ut så här. Så kan man liksom bara ställa ut dem vart man vill ha dem. Vad ni också behöver är socker. Jag hade ingen vanlig socker, men jag har så här stevia socker. Det är så här flossasocker helt enkelt som man håller sig smal. Och så har jag också hårdbröd. Och man behöver ju som knäckebröd när man gör knäck. Man hör ju knäckebröd, knäck. Man tar bort brödet och säger knäck. Knäckebröd. Så då kan ni ta två såna här. Och lägga dem till sån här. Så kan man försöka bryta dem i små, små bitar. Så små det bara går att få dem. Det är ganska svårt. Så då kan man ta en hammare. Och det kräver också skyddsglasögon. Eftersom ja, ögonen är väldigt viktiga när man gör sånt här. Åh gud, jag har hår i mina ögon! Så. I look fabulous. Gud vad de var skitiga. Whatever. Ta hammaren och liksom bara banka skiten ur den här. Och röda. Woo! Vilken adrenalinkick man får här. Jag vet inte, vi kanske bara behöver. Vi gör en och en halv. Julknäck! Och det kommer se ut någonting som det här. Jättebra, man liksom bara smular ner det. Så tar vi av med glasögonen igen, för nu behöver de inte längre. Så där är liksom så här smulor av knäck. Vad ni gör då är att ni tar era såna här knäckformar. Så det är liksom bara ta ut en sån. Man behöver kanske några stycken, men ja, det är en helt annan sak. Så vi tar och börjar med 3 stycken, så får ni se hur man gör den första här nu. Så då tar ni bara liksom de smulorna och så häller ni bara liksom in det i den här formen. Det där gick inte. Man kan göra sådär. Och sen är den fylld av knäck, men för att man ska få den här lilla sötare smaken så kan man ju som ta lite så här låtsasocker. Och då kan man ju som bara hälla direkt från påsen. Det är som ingen egentligen mängd man behöver. Så här. Men så att det täcker knäckebröden i alla fall. Så att det är som socker så här. Jag vet inte om ni ser. Och då kan man liksom bara platta till det. Och så ställer man det jättefint här. Så kan man göra några stycken. Då har jag 3 stycken färdiga knäckar här och de ser ut så här. Oj! Den såg ut så. Men den andra är liksom, de är jättefina. Min hund har en promenad mitt i videon. Men de är i alla fall jättefina. Jag kommer själv äta dem. Så nu tänker jag testa och äta. Ska vi se här. De blev lite söta, men det är helt okej. Ah! Ah! Det här var allt för detta avsnitt av Jimmy Stars julspecial.
Men min vanliga video dyker upp igen på måndag. Och sen dyker en ny julspecial upp nästa torsdag. Fast jag vet inte om det kommer vara en julspecial. Vi får se vad det blir det här. Kanske lite party, vem vet. Men i alla fall, om ni tyckte om den här videon så får ni jättegärna tumme upp, kommentera och prenumerera. Så ses vi igen på måndag och på torsdag och allt sånt där ni vet när jag dyker upp. Ni ser om ni prenumererar, då ser ni när jag dyker upp. Ni får ha det bra så länge. Hejdå!